Hej, YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video! Hej! Jag kan inte vara seriös när du sitter här inne. Du har ju precis gjort flera stycken. Hej, YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska ni få se en match där det blir nästan ett scrimavslut. Det är massa byggfighter och massa folk. Men jag drar asfeta kills och vi lyckas få över 30 kills. Och vinna matchen. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan där nere. Gillar ni det jag gör och vill stötta mig, använd Kevster under Sport Creator så blir jag skittacksam. Nu rullar vi videon. Okej, boys. Död. Två döda. En taggad. Nej, vi kom William. All right, vi ska se om jag kan ha loot så jag ska ta William. Tack så mycket Petra, var snäll du. Jag har shark splash. Ja. Jag behöver inte köra sharkspass nu. Man då. Vi ska se om vi kan ta Williams kort. Var ligger du William? Längst ner. Botten lever. Han tar minus. Ja. Han död. Är det de som har drummen? Ja, drummen ligger. Han är i källaren. Ja, jag har William grejer. Har minut till någon? Ja. Har minut till någon? Ja, mandor. Bort. Kom hit nu. Kom ner hit. De är knockade där. Om du kan resa dem. Aj. Lyssna nu, spring iväg nu. De är bakom dig. De är låga alltså. En är knockad. Nice. Snyggt jobbat. Vi ska resa William. Hej Relle, hur mår du? Relle, jag saknar er. Det är speciellt gött att träffas nästa vecka igen. Det känns som en evighet. All right, jag ska resa. Yo, Stalis, 13 månader. Tack så jättemycket. Ba. Right. Nu tar vi källan. Nu tar vi källan, grabbar. Du kan få en om du vill. Ja. Slå inte sönder de här sköldarna än, grabbar, förrän ni har tagit minis. Japp. Okej. Det finns inga minis va? Okej, kom boys, vi kan slå sönder. Du behöver inte ta fetigen William än. Ja, det är okej. Så, nice. Då drar vi. Nice boys. All right, då pushar vi alla då. Se om vi kan fixa en boat. Jag ska ta droppet snabbt bara. Är det folk här eller? Nej, jag dödar helst. Nice. Jag spelar med tittare på deras födelsedagar. Hej Stinko. Det finns inget värre än att vakna nu. Här finns det en feting om någon kan stacka den. Jag lägger det här. Du kan ta denna mandor.
Spara dem till sen, okej? Okay? Hej Hermelito, krya på dig. What up Sam? All right, så boys. Vi kan ta shoppen. Tack så mycket Sofia, kul att du gillar det. Stinko, du kan komma på fredag alltså. If you want to. Fredag är bättre än lördag. All right boys. Jag har inget favoritskin. All right boys, vi ska se nu. Är Ella Clarabella? Vad fan har hon gjort där då? Där. Skjut, det är fyra stycken. Ni får skjut nu. Åh, en taggad. Ja. Låt dem inte paja den. För då står inte nära. Hur kan jag klara mig av det? Oh nice. Nice där boys. Vi kommer resa dig mandor. Yeah. Idiot, tack så mycket för din kommentar. Gillar du bombas? Det är okej. Okay. All right. Jag har hackit. Jag kommer dra och ressa. Bra spelat där allihopa. Kung eller ni? Jag kommer gå och ressa. 6 månader. 30 barre Petra. Taggar eller? Ta en om du vill. Vi får se vad som händer. All right. Det vore bra med lite planering innan bara så jag vet. Alltså så här ish. Om du ska komma eller inte. All right boys. Hallå Iba spelar. Twitch Abbe Momme. Tack för din follow. Gillar du The Crew 2? Jag har inte testat än. Jag har inte testat The Crew 2 än. Nej, jag fattar det, Petra. Nu drar vi in till zonen då, grabbar. Fast jag är ju dock 28, så så dålig syn kan du inte ha, eller? Nu får du lugna ner. Du är inte 85. Du är inte 85, Petra. Lugn och fin nu. Oj. Se till om jag ska komma tillbaka grabbar, för jag håller bara på och scoutar. Ja, det är folk där borta. Eller hur, Skäggis? Som jag träffade 116. Mm. En är knockad. Nice. Vem är det du? Krigar mot dig? Nice. Hur mår du, Skäggis? Till en knockad. Hej, gurksallad. Till ett träffad. Hur gammal var du? Jag är 27, jag fyller 28 nästa vecka. Nästa vecka 28. Jag trodde inte jag skulle sitta och spela Fortnite som jobb när jag var 10 år gammal i alla fall. Spela dataspel. Jag ja. Nice, snyggt boys. Nice, snyggt. Du är 35, nice Kåre. Nice. Nice, skäggis. Hoppas vi ses när Dreamhack igen. Jävla galning. Jävla galning. Jag vet inte, det känns som att jag var sådär jätteduktig. Ja, det är skönt Edvin. Kommer ni boys eller ni kommer zonen? Nu får ni röra er inåt. Här är folk. Bil.
och skjuta på den så att den... Boys, ni bor in i zonen, annars så kommer ni dö. Ni åker åt fel håll, ni åker åt fel håll grabbar, ni åker åt fel håll, in i zonen. Ska jag ta launchpad? Ja, dra, ja, ja, nej, du kan ta den. Ja, här är det launchpad. Den är knockad, jag behöver AR-bulor. AR, AR. Hej, Sia! Jag har min SSD2. Jag har 500. Ungefär. Ja. Det är två här. Folk bygger bil i Skybase. Oh my god. Aj. Oj. Knockad. Kefse? Ja, det är lugnt. Vart är du? Här. Ja, där. Döda. Ja. Döda. Ja. En till är knockad. Ja, han är jättelåg. Snyggt. En till knockad. Du måste hitta AR-bulor och lite healing. Här är jag healing. Ja, jag har. Här är minis, boys. William. Där. Mandor. Där har vi minit er. Ta det fort. Jag tar. Nej, jag behöver inte. Va? Här. Ja, vadå? Det låter mycket. Sa han någonting eller? Kester. Kester, här. Ja, stäng det. Låg bebisen bra eller? 100%. 100%. Ja, det är bra skit. Ja, oh, nice. Det är folk framför mig. Folk framför mig. Ja, jag kommer. Två knockade, boys. Snyggt. Ja. Oh! Oh, shit. Nej, va? Vänta. Nej. De vissa är jättelåga. Vad är det som händer? Snyggt. Bra. Da. Jag hinner inte resa alla. Sorry Eddie. Jag kan ta dig strax. Nej, men jag tror inte att vad är det som händer? Jag har 17 kills. Vi har 26 kills grabbar. Nej. Vad är det för fighter som händer? Jag fattar ingenting. Det är vi mot en bara. Ska vi göra något kul eller? Ja. Han är fortfarande i zonen eller? Har du 18 kills krävs där? Ja, tydligen. Jäklar. Vad är sista då? Vad gör vi med han då? Nej William, vad gör du kvar i stormen kompis? Varför är du kvar där inne kompis? Det är vi mot en är det. Jag måste fixa heal.
Oj, vad gör jag? Aj, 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 aj. Där ligger det minus. Nej. Så jag vet inte, jag ska försöka hitta heal. Bandage uppe på taket där. Nice. Nice. Hey Tropical! Sist under bron är kvar, den var tagen. Nice game grabbar, 27 kills har vi. Man kan nästan tro det var lite skrims där i slutet. Vad var jävla superbyggfighter eller? Vad hände där? Ja, vad ska vi göra med sista då, tycker du Mandor? Är det din mic buggar ur nu? Den låter som fan. Nej, jaha, ja. Det låter som om du pillar på den typ. Vi har inte fått vårat barn än, snart. YouTube, jag vet inte. All right boys. Det var bra game alltså, jag har manglat. Vad tror vi sista killen är då? Jag tror bättre nu. Ja. Hahaha. Okej, lyssna nu. Han är här, Mandor. Mm. Jag ska försöka skada han så du får döda han, okej? Okay? Ja. Så han är cracked. Han är... Du kan pusha han om du vill. Han är uppe där. Du kan pusha han om du vill. Han har droppat ner. Ja. Där, jag ser han. Vill du ta han i luften? Ja. Jag ska försöka. Jag ska bara se om jag kan skada han. Nu är han en crack. Ja. Kom igen. 30 vit. Du kan jaga han. Har du minis, Mandor? Nej. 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 Vill du ta han? 30 igen. Ja, han kan ta mycket med heal nu. Ja, sorry. Var det jag eller du? Det var inte meningen om jag snodde Amandor. Shit, vad bra spelar, grabbar. 30 kills typ. Nice som fasiken. Boys, ni får en riktigt grym fortsatt födelsedag, ni som fyller år. Och du med dig. Vi får se, det kanske är YouTube.